Vad händer? Jo, det som händer är att helt ärligt nu, jag skojar inte när jag säger det här. Minns Obaya, minns när jag köpte den? Ja, det minns jag. Alltså kolla på den, vad har hänt? Alltså helt ärligt, alltså den har gått i det tänkte jag säga. Men nej, vad fan har hänt? Alltså den är helt så här skrynklig. Du måste vattna den. Du måste ju vattna den. Alltså kolla, PVO. Ja, den är helt uttorkad, kolla. Men den måste ha PVO, alltså den växer inte annars. Den måste ha krut i sig. Vad säger du om jag säger Nocco PVO? Jag säger ja. Vi kör. Alltså den börjar dö ut, jag måste få tillbaka den. Elin. Mm. Kokulianius, Flianius, Sobaya. Stanna vid mig. Det måste vara lite krut i sig. Det måste ju få. Det kan inte. Om den här, alltså. Ta inte hela. Ta inte hela. Alltså, den här måste få krut i sig. Så, nu riktigt. Alltså, tro mig, jag kommer vakna upp imorgon. Den här ser bara igen, alltså. Tro mig, den kommer få. Alltså, det kommer vara blad över. Det kommer. Känner du det luktar? Åh, fy fan, jord och nocco. Alltså det roliga är, jag tänkte inte ens hälla i hela. Eller jag tänkte inte ens göra överhuvudtaget. Jo, god folk, vad är det? Det är du jävla kramar på som fett bra. Jag hörde inte ett skit av vad jag sa, hörde du vad jag sa? Nej. Ja, det jag sa var att jag välkommen till en ny video på kanalen. Jävla kul att ha er här, hoppas ni mår. Dunder patrullen. I alla fall gott folk, idag sitter vi i Samuels rum och det är en lökvideo. Det här är så jävla TB när vi alltid gjorde så här video. Eller jag gjorde alltid det och han var med ibland och gästade. Oh my god, what the fuck. Idag ska du fan vara med och kinga lite där. Ja. Om du vill med i sådana videos, glöm inte lämna like, en tumme upp, en fet tumme upp. Och sen så har jag en stor tjänst. Jag vet inte, det här skulle kunna vara möjligt, helt ärligt heller. Skulle vi kunna nå 200 000 prenumeranter innan 2018 är slut? Vad ligger du på? Ja, det vet jag inte, så jag måste fan kolla. Jag har 183 000 384, eller vänta, jag ska kolla exakt nu. Ja, 183 384. Då behöver jag alltså typ 17 000 prenumeranter till. Du har en månad på dig för 17 laxer. Okej, så på lite mer än en månad så behöver vi 17 000 nya prenumeranter. Jag vet inte om jag kommer kunna lösa det. Alltså om jag bara pushar sönder för det här. Och alla bara delar sig. Morsa, farsa, farmor, morfar, syner. Katter och hundar och fiskar och allt, hela faderullan liksom. Allt som finns. När vi har nått 200 000 prenumeranter, då kommer Samuel V2 att göra en 20 000 calorie challenge. Vad säger du om den då? Vad säger du om den? Du har gjort 10 000, du har 15 000. Kan inte göra en med sjukare. Men vadå, nu är det 20 000. Du sitter bara och käkar mat. Ja, jag sitter och käkar mat. Det är gott. Det vi ska göra idag är att för typ så här 2 år sedan ungefär tror jag det var. Okej, kanske typ 1,5 år. Nej, det är nog 2 år sedan tror jag. Helt ärligt. Ja, det är närmare 2 år sedan. Då gjorde jag en video där jag bad er göra så här quiz om mig. Eller ja, typ som var relaterade till mig i alla fall. Så kunde jag så här svara på min video. Jag gjorde en sån video. Men jag har inte liksom svarat på alla de här. Nu ser ni att många av de här är lila. Men det är för att jag har gått in på dem nu. Men jag tror jag bara gjort kanske typ såhär. Alltid hosta. Jag tror jag bara svarat på typ såhär 3 eller 4 stycken såna här. Och det finns ju hur många som helst här. Så jag tänker så här, Theodor, hur mycket vet du om mig egentligen? Alltså det är eller hur mycket vet jag om mig själv också? Ja, det är helt ärligt. Okej, ska vi ta den här tillsammans? Ja, men exakt. Ska vi ta den här högst upp? Ja, vi börjar med. Okej. Den här, kolla nu. Wow, det är 6053 pers som har gjort den här. Det är fan mycket. Jag tror jag vet den här. Okej, vi låter Theo göra den här. Jag tror jag vet den här. Ja. Okej. Vad betyder lägge? Den här är sjuk. Skog. Nej, det är skog. Jag tänker bara på Daniel. Men du får ju läsa upp, du kan inte bara... Ja, jävlar! Du sitter bara helt tyst och bara kör! Vad fan är det här? Jag vet inte vad det är. Alltså grejen, jag är inte... Det var ju då! Ja, exakt, jag är inte någon rank om här länge, det var ju då. Vad var du då? Det var fan silver. Nej, men det var helt ärligt. Det var global elit. Ja, det var. Skrika, jag hatar... Nej, vänta. Skrika, fan... Du läser inte ens frågan, Theodor! Vad var hans 5000 prenumeranter special? Alltså, 15k! Då var det den där Adam skrev. Ja, exakt! Men vad fan, det här är typ båda samma sak. 500k, det har jag inte haft. Nej, det där är 5000k. Det är ju fan 100k, det är ju 100 000. Skrek du, jag hatar mitt liv på stan, skrek du det? Jag ska vara helt ärlig, jag har ingen aning. Jag har ingen aning om det. Okej. Vänta på riktigt, alla som säger stampe. Alltså folk som säger stampe, alltså såhär
vem är du liksom? Ah, okay. Vadå 3 av 6? Ja, du gjorde fel. Men vart är rätta svaren? Ja, det får man inte veta. Ej, den här har jag aldrig sett. Ej, den här live bilden! Jag kommer ihåg den här, Utanför skolan, vid kyrkogården, på väg till bussen. KS snack alltså. Allt de där minerna, kolla. Ser deras ögonbryn och allting, munnen satt helvete, ögonen satt ner lite. Fan såg jag ut? Håret, fy fan Samuel. Ja, men okej, vad heter Samuel? Samuel. Okej, nej men softa nu. Samuel, alltså Toro, Dampe vet vad, Daniel, Viktor, David, Jonte, Hugo. Okej, jag heter ju Samuel, för som inte vet det. När startade Sampe sin YT? När är du född? Inte 1997, du är född. Vad är det här? Pluto liksom? Ja, det är 4 mars. Vem är ihop med Emilia? What the fuck? Jag är inte Sampe, han är bog med Falle. Jag är bog med Falle. Det måste vara den typ. Falle my man. Alltså vadå? Vem är Emilia ihop med? Så bara, C... X, ja. Toro med papper i käften, Falle my man. Alltså jag vet inte, vad ska vi ta här? Helt ärligt, jag är bok med Fallet. Ja. Okay. Ska Sampe kollaba med Fallisen? Falle. Det är Falle då, okej. Okay. Det här är gamla, det här är en gammal quiz. Du har gjort det kollab med han alltså. Jag har gjort det. Du har gjort det? Ja. Ja, vi kör det. Åh, det är samma skull. Du ser väl bilden? Falken och Toro vet. Ja. Vad fan ska vi ta här? Det måste ju vara ettan. Ja, ser väl bilden. Ja, det är såhär sant. Det är såhär sant. Jag är typ rädd, vem har gjort den här quizen? Ja, helt ärligt. Ja, jag har ingen aning. Jag tar kanske den här. Vem är CX? Ja, jag vet inte. Är det han själv eller? Ja, det måste ju vara det. Ja, men jag tror den här. Okej. Okay. Silver the Global. Ja, men inget. Han är supreme at the moment, tror jag. Axel. Vad är det här för någonting? Vi bara tar Thomas. Alltså, okej. Okay, nu, alltså. Nu. Okej, okay, nu flippar den. Nu flippar den alltså. Ja, nu. Vad händer? Vad händer nu? Nu, ja jag bara klickar någonstans alltså. Oh, yeah. Nej! Nej, vad fan. Okej, vi fick ändå 6 rätt. Alltså det är fan, det är någonting. Det här var den skummaste quizen jag har gjort. Det var så skumma. Den har fett skum, den har fett jävla skum. Vi kör nästa. Nästa är, alltså vad är det här? Hur stort huvud har Sampe mellanslag V2? Alltså det här är så här. Folk som skriver Sampe mellanslag V2, det jag stör mig på det som fan. Det är bara ett. Nej, men alltså Sampe V2 med stort V. Exakt, Sampe V2 med stort V. Ja, hur stort huvud har jag? 3 cm eller 40 cm? 3 cm. Okej, okay, jag är fan mini-head alltså. Det här är så här. Cool med kol. Vad är det? Jag vet inte, jag är kol. Jag är kol. Du är kol. Jag är kol. Han är en kille, har du kille? Är han en kille? Jaha. Är han? Har han? Han ser så jävla trött. Åh, vad fan alltså. Är han en kille? Ja. Jag har en penna hemma, ja. Oj. Det var fan Tedor. Nej. Men alltså så här, vad är det här? Alltså, de här är lalliga. Det är sämst. Ja, men alltså så här, vad? Jag skulle vilja se vilka nyllen det är som har gjort de här quizarna. För att man kunde rada upp alla på en rad. Bara, det var jag som gjorde den här quizen. Förlåt för det jag skrev. Eller typ bara, jag skrev det där för att jag är kingen liksom. Ey, den här känns lerigt typ. När la Samuel ut sin andra video? Sampe vet vad kanalen. Ja, men där känns, okej. Tjena, nu, där är... Grejen är, du börjar med den fjärde. Ja. Då startar du på kanalen. Okej, jag kan säga så här. Jag är en bra ledtråd nu. När jag startade kanalen, jag la inte upp en video samma dag jag startade. Nej, du gjorde kanalen. Ja. Så dagen efter tror du att jag la upp en video. Ja, men när jag la upp min andra då? Vad var det? 8 mars. Jag tror också det. Jag vet, jag har inte, jag vet typ inte. När fyller Samuel år? Mm. 17 mars, ja. Heter jag Edvin eller? Ja, heter du Edvin eller? Ja, tyvärr. Vad sa man med TV? Ja! Ja! Tyvärr är det så här, ja, tyvärr, men ja. Vilken sa man med sådana video? Ja, vänta lite nu. Det är där nu. Men vänta, nej, okej, lyssna nu. Det här var maj 2017, tänk dig nu. Okay. Nu vet jag att, Nice att han skrev sådär då. Maj 2017. Okej, men jag tror fan det var... Alltså, jag tror det var... Vänta lite nu. I maj, ja, jag släppte Transformation-videon först. Jag tror det är först. Många den här är svår. Den här har mer än den har nu. Transformation har mer än vad 10k har. Jag tror det är natural body transformation. Okej. Okay. Ska köra den? Ja, men kör på den. Vilken är den högsta ranken som man har uppnått? Global Elite. Drop it. Fan, big up till hans under quizen alltså. Det här är fan tung upp. Okay. Det kan vara kul med så här lalliga quiz. Alltså jag håller med om att det är kul med lallig. Jag skulle ha gjort en lallig typ ish kanske så här. Men det är ändå kul med så här seriös också. Alltså klockan är inte ens barnet och du sitter och gästar alltså. Så 11 timmar. Drick din jävla vitamin och vakna alltså. Oh my god. Vad fan? Vad har vi kommit in på för skit? Nej, så här lallig grejer. Sälla och dagis. Jag lallade och vi är fan 3 av 5, helt ärligt. Är Sampe Legge? Nej, ja, värsta kringeling fan. Vem är Sampe? Det måste vara mitten. Det måste nog vara mitten, va? Legend, din mamma eller CSGO?
Legend. Det betyder legend. Det är inte många som vet det, men legend betyder faktiskt legend. Har han varit glömmerid på CS? Ja. Hur vet du det? Sorry för quizet. Ja, men okej. Om du inte hade vetat det, hade du, vad hade du trott då? Du vet väl att jag... Nej, jag har bara sagt Supreme typ. Nej. Jo. Vet inte du att jag har glömmerid? Såklart. Hur många gånger har inte jag skrikit när jag har rankat glömmerid? Ja, det är exakt. Du är upp och ner. Ja, exakt. Hur gammal är Sampe? År 2016. Hur gammal är du då? 16. Ja, exakt. Bra. Vet han efternamn? Stroniger. Kalman, Karlsson, Vaström. Det här är ganska kul, det skulle kunna vara. Ja, men vi kör. Ja, vi kör. Har han en Dragonlord på CS? Alltså, det var jag som fick den åt dig. Nej, hur då? Jag vann en fucking Dragonlord åt dig på CS. Ja, men jag flera. Okej. Jag tror Delor Hype, alltså jag tror jag hade den då. Eller? Ja, det var den jag vann. Ja, men vi kör, ja. Vad heter hans bästa vän? Alltså bästa vän, jag har aldrig sagt att jag har någon bästa vän. Men jag har Brollan, Anton, Viktor, Ludde, Oscar. Ja. Ej, den här. Jag spelade jävligt mycket med Axbom på mina streams så. Men nu vill typ Anton inte spela CS längre. Så det måste nog vara Anton tror jag. Eller ska jag chans? Alltså det kan bli alltså full pott rätt här nu tror jag. Helt ärligt nu. Hej, hallå. Vänta lite. Vi har glömt en grej. Vi har glömt en riktigt viktig grej. Det är fett många som undrar om jag kommer till DreamHack Winter. Det är fett många som undrar om jag kommer komma till DreamHack Winter 2018, vilket är om typ en vecka och några dagar. 9 dagar idag tror jag. Nej, 9 dagar åker vi. Om 10 dagar börjar det tror jag. Om 10 dagar börjar, ja exakt. Svaret är ja, jag bokade hotell för flera månader sedan. Jag ska till DreamHack, du ska till DreamHack. Och nu kommer den roligaste nyheten av dem alla. Theodor, Theo här. Han, du sysslar jävligt mycket med musik. DJar, mixar, producerar och allt jävla möjligt. Och han har lyckats fått en spelning på DreamHack på mainstage på fredag 01. Natten till lördag klockan 01:00 på mainstage. Exakt. I D-hallen. Så på fredag när klockan slår över till alltså 00. Så på mobilen kommer det stå lördag liksom, förstår du vad jag menar? Natten till lördag, exakt. 01:00, då kommer Theo spela på mainstage i D-hallen på DreamHack i en timme. Det kommer vara sjuka låtar tror jag, jag har hört några av dem, de är fett jävla galna. Och sen så, det är en surprise någon gång. Det är en surprise. Någon gång under hela setet så är det hela setet. Vad där? Alltså bara dra dit varenda kotte, vi ska göra så jävla nice, det kommer bli såhär aftermove allting såhär. Vi kommer filma, jag kommer vara där kaosa runt som aldrig förr. Jag kommer bara, jag kommer fucka göra så. En hemlig gäst kommer vara med bara i publiken. Oof. Som alla älskar. Det här kommer bli fett han börjar på DJ. Han börjar på DJ alltså. Det kommer bli fett som fan. Så är det på DreamHack, kom dit. Alltså helt ärligt, du måste göra det. Och självklart kommer jag vara på DreamHack. Jag kommer vara där från torsdag till och med dagen innan. Jag kommer vara torsdag, fredag, lördag, söndag och åker här måndag. Så jag är där alla dagar. Så det är sjukt nice. Om ni vill träffa mig på DH, leta upp mig, hitta mig och smälla upp en bicka och säg tjena hej. Så då är det King Kong helt enkelt. Nej men annars får jag nog tacka för mig själv. Jag vet inte om du vill tacka eller om du bara vill säga fuck you till mig. Fuck you, och jag vill tacka er för att ni kollade på den här videon. Likea den, subscriba och bara vara helt allmänna kings. Så syns vi på DreamHack. Hoppas jag. Ja. Ja. Inte. Hej då.